Så, då har vi våra pullor. Pull, pull! Hej! Kol, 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 kol. Kommer vi direkt. Min granna tupp. Idag är det den 7/4/2018. Och Malin har kommit hem, det är lördag. Hon har ridit Cirrus och nu håller hon på att jobba med Tesla som har en faslig massa energi, vad vi kan förstå. Väldigt mycket energi. Man behöver väl knappt ha täcke på sig om man släpper ut dem igen, va? Nej, det behöver man inte nu. Yeah.
får väl flytta på den där stolen. Ja, tack. Jag tror inte att jag filmar det. Nej, jag blev så rädd. Hon kom så nära mig. Så det är ju en riktig gaphals. Ja, ja, ja. Jag slutar vi när hon är som bäst. Ja. Har du kamera så vi kan ta en bild? Nej, jag har ingen telefon. Nej. Nej. Min kamera är i... Jag skrittar av henne. Du kan... Ja. Strålande solsken och till och med 19 grader varmt ute. Man är ju helt chockad. Oj, svårt för att hålla kameran stilla ibland för...
min rygg eller min skinka, om det nu är ischias eller vad det är. Det är inte vad den borde vara. Hon har ju faktiskt inte helt felaktiga rörelser. Okej, att hon trippar, men hon tar lite längre steg nu tycker jag. Mot vad hon gjorde i början. Vad hände? Jag skulle galoppera. Ja, men det gick bra. Hon gör ju sådana saker i obehag. Vad gjorde hon? Jag såg inte vad hon gjorde, för jag tittade ju i kameran. Jaha. Duktig gumma. Ja. Ja. Där. Alltid ska bara titta den här förbannade kameran. Man vill ju se på hästen också. Vad är det det hörs ifrån dig? Det var väldigt, vad stank och stön det var från dig. Hon brydde sig ju inte. Nej, hon brydde sig ju inte. Ja, hon tycker ju det är lite läskigt med när saker och ting kommer tyngd på henne. Ja, men du stod lite i fältsits nu, va? Ja, jag fick ju bara mangrepp och ja. Lite så jag kan hålla balansen. Hon är lite ung här. Ja, men när hon kickade nu sist, nu, det såg ju inte jag för att jag filmar. Jag vet inte om jag fick med det ens. Men då tar du ju tag i tyglarna och hon slutar ju då. Så hon fortsätter ju inte att kicka iväg så där. Ja, nej, så gör jag inte det. Rött först. Så. Så, nu var denna rituren färdig.
första galoppen. Ja.